Vad är shared control och vad är problemet med shared control? För att ge den riktigt, riktigt korta varianten först så är shared control ett förslag från EU-kommissionen som går ut på att man ska granska innehållet i människors elektroniska meddelanden. Detta ska ske i syfte att begränsa och förhindra sexuella övergrepp mot barn. Redan idag så sker en scanning och eftersökning av känt material av sådana övergrepp. Men kommissionen vill utöka sökningen till att även omfatta icke-känt material. Och inte nog med det, man vill även att man ska använda AI för att analysera innehållet i medborgarnas meddelanden för att säkerställa att ingen ägnar sig åt något i sammanhanget olämpligt. Ja, vad kan möjligen gå fel? Men vi kan ta det här från början. Det började med en uppdatering av e-privacy-direktivet i EU. Man fick till starka skrivningar om förbud mot generell övervakning, vilket är en mycket viktig och grundläggande princip i EU-samarbetet. Det får inte förekomma någon generell övervakning av medborgarnas kommunikationer. Och detta slogs fast. Och det slogs fast på ett så effektivt sätt så att det visade sig bli problem. Man fick signaler från USA och från en organisation som då sysslar med att ta emot och vidare sända information om sexuella övergrepp mot barn i USA. Och den här organisationen arbetar då tillsammans med ett antal stora aktörer som Facebook etc. Och de lät då meddela att den scanning man har redan idag för att söka efter sånt här material skulle bli omöjlig med ett så starkt privacy-skydd. Detta leder oss till Chat Control 1. Det är alltså en lag som antogs som i sig inte oproblematisk, men den är bättre än det som kommer sen. Det är en lag som ger tillåtelse för den här frivilliga scanningen som sker på plattformar som Facebook att fortsätta. Och det här är då en tillfällig lag och den går ut sommaren 2024. Tillfällig är den därför att den är inte helt okontroversiell. Det är ju trots allt en av de grundläggande principerna om skyddet mot generell övervakning som står på spel här. Men man kan väl säga att om det handlar om till exempel, vi tar Facebook som exempel, om sån här frivillig scanning pågår där, då framgår det i vart fall också av användaravtalet som båda parter har anslutit sig till, alltså terms and conditions. Så då vet ju folk i alla fall vad det handlar om. Och än så länge så har detta då inte alls berört framförallt inte krypterade meddelandetjänster, eftersom det helt enkelt inte är tekniskt möjligt att bedriva sån spaning där. Men där har vi alltså situationen idag. Scanning av innehållet i meddelanden på de plattformar som är anslutna är tillåten. Och det ger ett rimligt resultat också. Nåväl, som sagt, sommaren 2024 upphävs den här lagen. Och då måste någonting nytt finnas på plats. Eller det måste det inte alls. Man kan mycket väl förlänga Chat Control 1 med 5 år till eller något sånt där. Istället för att gå över till Chat Control 2 som nu föreslås. Och Chat Control 2, det handlar då alltså om att
att den här skanningen som tidigare har varit frivillig ska bli obligatorisk. Under vissa förutsättningar förvisso. Så här. Meddelandetjänster ska göra en bedömning av huruvida det finns en risk för att deras tjänster används för otillbörliga kontakter med barn. Och det är då väldigt, väldigt vida kriterier som sätts upp. Till exempel att tjänsten kan användas för att sända meddelanden direkt från en användare till en annan. Och det är ju på något sätt vad meddelandetjänster går ut på. Så det är klart att då omfattas alla meddelandetjänster. Och vad det handlar om är att man då ska använda verktyg som antingen har utvecklats av eller godkänts av en ny EU-myndighet som är kopplad till Europol i Haag. Och som föreslås få det olycksbådande namnet EU-center. De ska alltså utveckla programvara för att få den här övervakningen. Eller godkänna som programvara som meddelandeoperatörerna vill använda. Det här är naturligtvis problematiskt på så många sätt. Till att börja med så leder ju detta då om vi får en obligatorisk övervakning av människors elektroniska meddelanden till varandra och dessutom en analys av innehållet. Det är ju en våldsam kränkning av rätten till privatliv. Och rätten till privatliv råkar vara en mänsklig rättighet, en grundläggande mänsklig rättighet till och med. Och det här, det är inget som kommissionen försöker dölja. Den skriver till och med på sidan 13 i sitt förslag att förslaget innebär att medborgarnas och användarnas möjlighet att utöva sina grundläggande rättigheter begränsas. Och som exempel på sådana rättigheter så nämner man då till exempel rätten till privatliv och även yttrandefriheter faktiskt. Så att kommissionen är fullt medveten om att det den föreslår strider mot de mänskliga rättigheterna. EU-kommissionens egen legal service, rättstjänst, ministerrådets rättstjänst och Europaparlamentets utredningstjänst varnar alla för att införa det här förslaget Chat Control 2. Det är därför, just därför att det bryter mot de mänskliga rättigheterna. Detta säger även FNs människorättskommissionär och EUs dataskyddsombudsman. Österrikes parlament säger nej eftersom förslaget strider mot den österrikiska konstitutionen. Den tyska regeringen har inskrivit i sitt samarbetsfördrag att man ska säga nej till det här, vilket man tänker göra. Även om SPD stretar emot lite. Det har kommit signaler från regeringstjänstemän i Polen om att Polen tänker säga nej. Men än så länge så finns det inte tillräckligt många i ministerrådet för en blockerande minoritet. Men i vart fall, alla är medvetna om att Chat Control 2 strider mot de mänskliga rättigheterna. Och detta tycker kommissionen. Och uppenbarligen stora delar av ministerrådet och Europaparlamentet är okej. Vilket det inte är. De mänskliga rättigheternas funktion i samhället är att försvara individen mot staten. Så att staten inte kan begå övergrepp mot enskilda människor. Därför är det väldigt, väldigt uppseendeväckande och oroväckande när staten, i det här fallet EU, i skepnad av Ylva Johansson, vill inskränka de grundläggande rättigheter som skyddar oss mot just staten.
Ylva Johansson talar lite grann i egen sak här. Inrikeskommissionär Ylva Johansson. Vi ska komma ihåg att det inte bara en kamp mot sexuella övergrepp mot barn som hon sysslar med, utan hon är chef för hela övervakningsarbetet och Europol i EU. Så sa att det här är någon som har ett intresse av att skapa en mer allmän övervakning. Och så ska ju då det där nya EU-centret i Haag som är kopplat till Europol även stå under hennes överinseende. Nej, Ylva Johansson, det är inte okej att politikerna inskränker de grundläggande mänskliga fri- och rättigheter som skyddar oss medborgare mot er politiker. Det är helt enkelt inte okej. Det är därför dessa rättigheter kallas för grundläggande. Man ska inte kunna fippla runt med dem. De ska respekteras. De är inskrivna i konventioner som vi har lovat att följa. De är inskrivna i Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna, FN-stadgan om de mänskliga rättigheterna. De är inskrivna i EUs människorättsfördrag. Vi har bundit oss att följa dessa grundläggande mänskliga rättigheter och av ett mycket, mycket bra skäl. Så dessa ska man inte fippla med. Men det här handlar inte bara om mänskliga rättigheter. Kärnkontroll 2 är dessutom idiotiskt och ogenomtänkt på så många plan. Och det finns skäl att överväga om Ylva Johansson överhuvudtaget förstår vad hon föreslår. Och en central fråga här är frågan om kryptering, end-to-end kryptering. Som jag nämnde tidigare så finns det ju då frivillig inspektion av innehållet i meddelanden på många av de vanligaste plattformarna. Vilket då sker med de verktyg som respektive plattform har. Skillnaden mellan dessa och mer skarpa kommunikationsverktyg är att de senare, till exempel meddelandeappen Signal, är end-to-end krypterade. Det vill säga krypteringen sker hos sändaren och mottagaren och operatören Signal har ingen kopia av det okrypterade meddelandet och kan således inte granska någonting eller komma in i någonting. Och om man ska tillämpa reglerna för chatkontroll 2.0 så måste ju även dessa tjänster omfattas. Och om de omfattas då bryter man ju den säkra krypteringen. Kryptering funkar på det sättet att antingen har man den eller också har man den inte. Antingen är kryptering säker eller också är den det inte. Skapar man bakdörrar så vet vi att dessa kommer att läcka. Allt sånt där läcker och hamnar i händerna på hos främmande makt och nätbedragare och alla andra illsinnade krafter. Se bara hur all information om CIA:s och NSA:s övervakningsverktyg läckt ut. Sånt här läcker alltid. Och därför ska vi inte ha några bakdörrar. Därför att sätter man upp bakdörrar då har vi inte längre säker kommunikation. Vilket vi måste ha rätt till. Säker kommunikation är viktig i så många olika situationer. Till exempel kan man nämna visselblåsare som vill lämna information till tidningar. Svenska journalistförbundet oroas över förslaget om chatkontroll just av detta skäl. Därför att om man börjar granska innehållet i folks meddelanden och då även krypterade meddelandeappar, ja då försvinner ju källskyddet. Men vi ska ta och hoppa över här till Svenska Dagbladets ledarpodd i april i år. Och vi har Andreas Eriksson från Svenska Dagbladet, EU-kommissionär Ylva Johansson som är ansvarig för förslaget om chatkontroll 2 och IT-säkerhetsexperten Carl-Emil Nicka. Får jag bara fråga dig en sak, Ylva? Om det är så, kommer du och jag kunna ha kontakt i framtiden om du exempelvis känner att du vill ha visselblåsare på EU-kommissionen och höra av Svenska Dagbladet med under källskydd. Kommer du och jag kunna ha krypterad kontakt som myndigheterna inte kommer läsa i framtiden, även med det här förslaget? Ja, det är självklart. Men om det är så, kommer inte då alla pedofiler använda samma krypterade kontakt? Och då, vad är i så fall vunnet?
Nej, men grejen är att det enda som vi, som är, det som är sexuella övergrepp på barn, bilder på det, är alltid kriminellt. Ja, men de kommer väl ändå kunna, om du och jag kommer kunna kryptera vår kommunikation, då kommer väl pedofiler också kunna kommunicera, krypteras in. Om man delar det materialet så kan det vara så att man att det detekteras det materialet, men det är, men ju är det inte så att man kan läsa, det är inte så att man kan läsa någons kommunikation, och det finns tekniker att detektera utan att bryta krypteringen. Jag tror det är väldigt viktigt att vi försvarar möjligheten och rätten till krypterad kommunikation, men jag, det betyder inte att man ska säga att så länge du använder krypterad kommunikation så gör vi inga åtgärder för att komma åt sexuella övergrepp på barn. Jag är en teknisk idiot, Ylva. Jag förstår det så här, att ifall du skickar bilder på dokument till mig krypterat så kommer myndigheterna inte kunna läsa. Fast om pedofiler skickar övergreppsbilder till varandra så kommer myndigheter att kunna läsa, för att det här kommer kunna lösas tekniskt. Så begriper jag det. Förstod jag det rätt? Nej, det gjorde du inte. Utan om du kan göra en jämförelse, eftersom krypterad kommunikation idag skannas ju av bolagen. De skannar all kommunikation för att de letar efter virus. Så om du på signal vill skicka mig en länk till en intressant Svenska Dagbladet-artikel, och när du börjar skriva adressen till artikeln så kommer det upp en bild på artikeln. Därför att de skannar den för att ta reda på att du inte skickar virus till mig. Men det betyder inte att kommunikationen inte är krypterad. Okej, man kan se bilder men det är inte krypterad. Karl-Emil, vill du komma in här? Ja, nej, men alltså, det är ju inte en så signal fungerar. Signal fungerar på så sätt att om du får en förhandsbild, då är det för att din signalklient från din enhet tar en bild av webbplatsen och lägger med den i det här meddelandet som skickas. Signal har ingen åtkomst till den här informationen. Det är inte det jag säger heller. Nu var det faktiskt min tur, och du sa att signal fungerade på det sättet, vilket det inte gör. Efter den skämskudden kan vi gå vidare till frågan om falska positiva, alltså falska flaggningar. Fall där sådana här automatiserade system flaggar användare och meddelanden som inte är problematiska, alltså felaktiga flaggningar. Och där vet man då från liknande verksamhet på annat håll att felprocenten kan vara så hög som uppåt 80%, kanske till och med mer. Vilket ju innebär att de här materialen kommer att skopa upp en otrolig massa totalt oskyldig information från totalt oskyldiga människor, vilket sen ska in i systemet och granskas och analyseras. Och speciellt absurt blir ju detta eftersom man då även vill söka efter tidigare okänt material. Alltså måste typ alla bilder som skickas över analyseras. Och att man dessutom vill använda AI då för att analysera innehållet i våra elektroniska konversationer för att se till att vi inte ägnar oss åt något otillbörligt. Den här tekniken finns inte idag. När socialdemokraterna i Europaparlamentet Jytte Guteland uttalade sig för chatkontroll.2.0 så sa hon att på frågan om den här, att den här tekniken inte finns, att hon hoppas att den kommer att finnas i framtiden. Vänta nu. Hoppas att den kommer att finnas i framtiden. De här människorna vill införa en massövervakning av medborgarnas elektroniska meddelanden som ska börja gälla sommaren 2024. Nästa sommar. Med teknik som inte existerar och som politikerna hoppas kommer att finnas och hoppas kommer att fungera i framtiden. Det här är ju totalt absurt. Och apropå att analysera innehållet i meddelanden. Förslaget innehåller även en 18-årsgräns för meddelandeappar, vilket ju känns
totalt verklighetsfrånvänt. Det intressanta är att väldigt mycket av det som juridiskt sett är barnpornografi idag är bilder som tonåringar skickar över till varandra. Vi ska komma ihåg att gränsen för barnpornografi går vid avbildningar som är 18 år. Från under 18 år. Många personer, väldigt många personer under 18 år skickar bilder av sexuell karaktär på sig själva till andra. Och detta är då någonting som det här systemet naturligtvis måste skopa upp. Lagbrottet är uppenbart. Och nu ska vi alltså lagföra hundratusentals, kanske miljontals ungdomar, hundratusentals ungdomar i alla fall, för att ha skickat nakenbilder på sig själva. Alltså jag anar oförutsedda och oönskade konsekvenser av allt det här. Nej, vad man ska göra det är att förlänga chat control 1, den frivilliga skanningen av innehåll i meddelande på meddelandetjänster där användarna är medvetna om att så sker. Och så ska man hålla tassarna borta från de totalstreckskrypterade, det vill säga end-to-end krypterade meddelandetjänsterna, för de fyller en viktig funktion. Och detta gör man då som sagt enklast genom att förlänga chat control 1. Förläng den med 5 år till, så får vi fundera på hur vi löser saker under tiden. Men stressa inte igenom någonting som samstämmig expertis sågar. Där makthavarna uppenbarligen inte vet och begriper det de beslutar om. Och där vi kommer att få långtgående konsekvenser när det gäller mänskliga rättigheter och med den eventuella brytningen av end-to-end kryptering även med säkerheten på internet. Så det är där vi är idag. Och du följer frågorna på vår blogg 5juli.se eller på Twitter där vi heter Krummelur 5 juli. Och du kan också följa utvecklingen och medierapporteringen, alla uppdaterade fakta med mera på chatcontrol.se. Och med det vill jag få tacka för uppmärksamheten, och som sagt, du följer utvecklingen på 5juli.se.